I denna genomgången ska vi göra uppgiften. Vilken av uträkningarna ger det största svaret? Förklara hur du vet det utan att räkna ut svaren. Och om vi har en täljare dividerat med nämnare, för vi har ju en massa bråk det handlar om här. Och om nämnaren är mindre än 1, då får vi ju ett större kvot eller svar än vad som står upp i täljaren. Så ju mindre nämnare vi har, desto större blir svaret, alltså under 1. Och om vi tittar på de här så ser vi att vi har en nämnare som är mindre än 1. Där vi har 7/8 dividerat med 1/2. Och 1/2, det kan vi ju skriva, och kanske lättare att se när vi skriver det som decimalform. 0,5 är ju mindre än 1, det vill säga då kommer vi få en kvot som är större än vad som står i täljaren. Det vill säga svaret kommer bli mer än 7/8. Och när vi har en multiplikation som i A, där ska man multiplicera över 7/8 gånger 1/2. Och då får vi 7 gånger 1 dividerat med 8 gånger 2. Då kommer vi få 7/16. Och det är ungefär hälften. Alltså ungefär 0,5. Och som jag sa, det här när vi dividerar med 0,5. Ja, då kommer vi få ett större än det som står i täljaren, en kvot. Så det här kommer bli mer. Så det måste vara denna. Vi har också en subtraktion i C, men den är inte heller, för då blir det ju mindre än 7 dividerat med 8. Och därför så är B det rätta svaret.